I den här filmen ska vi prata om tyngdpunkt, lodlinje och stödyta och när föremål ramlar. Och tyngdpunkt, ja, vad är det egentligen kan man undra? Det är, förenklat kan man säga, att det är den punkten i mitten av ett föremål. Men egentligen är det den punkten i mitten av ett föremåls massa. Och ni har kanske provat att försöka balansera en linjal på fingret. Då har ni märkt att man behöver ju sätta fingret på ett speciellt ställe för att det ska funka att balansera den här linjalen. Och det stället där man sätter fingret är under tyngdpunkten. Det är där liksom den punkt i mitten av föremålets massa. Så det är lika mycket massa åt alla håll sen. För att då kan man hitta balansen helt enkelt. Samma sak blir det om ni försöker till exempel balansera en pinne uppe på fingret. Om ni har testat det någon gång. En lång pinne. Det går ju att göra. Men då gäller det ju att hålla tyngdpunkten precis ovanför fingertoppen för att det ska funka, annars kommer det ju rasa. Ja, så tyngdpunkten är alltså mitten av föremålets massa. En människas tyngdpunkt, den ligger ungefär i magtrakten, så alltså inte liksom mitt på kroppen, för då borde det vara lite högre upp, utan lite längre ner, för vi har lite mer massa längre ner på kroppen. En lodlinje, det kan man förklara som en osynlig linje som pekar mot jordens mitt. Och om man tar ett snöre och hänger en tyngd längst ner i snöret. Och så låter man det hänga rätt ner. Då kommer det här snöret ställa in sig så att det kommer peka mot jordens medelpunkt. Och ett sånt här snöre med en tyngd i botten kallas för ett lod, och det använder man sig av när man bygger för att få till exempel väggar raka och sånt. Så jämför man den mot ett lod. Och en lodlinje är ju då en tänkt osynlig linje som pekar mot jordens mitt. En stödyta, det är den ytan som ett föremål vänder mot underlaget. Och då kan det ju se lite olika ut beroende på vad det är för föremål. Ett mjölkpaket till exempel, det är lätt att tänka sig. Den har ju sin stödyta som den, ja men bottenytan av självaste mjölkpaketet. Om man kollar istället på ett bord som står på fyra ben, kan man ju tänka sig att stödytan skulle vara de små ytorna under själva bordsbenen. Så är det faktiskt inte, utan det är liksom hela ytan, om man tänker sig arean under bordet, om man skulle rita som sträck mellan alla fyra benen under bordet och fylla i den på golvet. Där har vi bordets stödyta. Så ett bord har ju en stor stödyta. Det här föremålet som vi har ritat här till höger, då kan man se tyngdpunkten som den röda pricken i mitten. Lodlinjen är pilen som är riktad neråt. Och stödytan skulle vara den botten på det här föremålet som står ner mot golvet eller vad det är den står på. Ja, när ramlar ett föremål egentligen? Ja, det är så här att föremål ramlar när tyngdpunkten hamnar utanför stödytan. Så länge som man håller sin tyngdpunkt innanför stödytan, då kommer inte ett föremål att ramla. Som ni ser här på bilden till höger så har jag nu vält föremålet lite grann. Och då så ser man att stödytan är ju väldigt liten här. Den lilla spetsen ner mot underlaget. Och för att den skulle ha en möjlig liten chans att kunna stå, så skulle ju tyngdpunkten behöva balansera precis över stödytan. Men det gör den ju inte. Vi ser ju med hjälp av lodlinjen att tyngdpunkten ligger lite mer till höger jämfört med stödytan.
Så den ligger alltså utanför och då kommer det här föremålet att ramla. Och ett annat exempel som är lite mer från vardagen, eller kanske inte jättevanlig vardag, men ni kan i alla fall tänka er det här med att ni kanske har provat att gå på lina eller gå balansgång på någonting. Och det är ju ganska svårt eftersom stödytan när man går på linan, den är ganska liten. Det är ju den ytan som är linan mot foten. Och det är väldigt lätt att tyngdpunkten hamnar utanför stödytan. Vi har ju tyngdpunkten på våran kropp någonstans i magtrakten. Och då måste man hålla den precis ovanför linan för att ha en chans att hålla balansen. Om man tar ut armarna och böjer lite på knäna så att tyngdpunkten hamnar lite lägre ner och man har lite lättare, om man tar ut armarna och anpassar tyngdpunkten, så brukar det vara lättare att hålla balansen och hålla tyngdpunkten innanför stödytan.